Vi hälsar Gunnar Palin från Rapport välkommen. Han har tagit plats i baren. Där behöver han. Vi ska visa hur det gick till när Gunnar Hedlund ringde till honom. Skara. Rapport, Tony Menders. Jag söker Gunnar Palin. Ett ögonblick. Tack. Palin? Ja, det här är Gunnar Hedlund. Jaha, hejsan. Hur står det till? Jo, tack, bara bra. Hur står det själv då? Jo, jag ringer med anledning av att jag vill dementera en sak som ni kanske har fått reda på. Nej, jag vet inte vad det kan vara. Ja, det stod i någon Norrlandstidningar att jag har begärt utträde ur Centerpartiet. Oj, oj, oj. Men det är alldeles fel, det är lögn. Ja, vad dumt. Vilken tidning är det som har... Ja, jag minns inte vad det var för tidning, om det var Ljusnan eller någon... Jag fick höra det här i... De ringde från lokalradion. Oj, och undrade om det var sant. Oj, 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 oj. Ja, det bygger på en intervju som det jag sa att visserligen har jag övervägt att lämna Centern efter den sista, eftersom regeringen sprack. Men jag har inte tagit något avgörande steg. Jag funderar på saken, vad enda jag har sagt. Har du sagt att du funderar på saken? Ja, men jag har inte gått ur partiet, det jag vill ha fram. Ja, men har du funderat på att gå ur partiet då? Ja, det förstår du väl själv. När jag sa ju till Fälldin att nu ska ni kompromissa. Men inte trodde han kompromissa. Utan det blev att regeringen fick gå. Och det var därför som jag sen så skickade jag lyckönskningstelegram till Ullsten. Och då blev partiledningen sur och sa massa oförskämdheter till mig. De kallade mig för gubbstrutt bland annat. Gubbstrutt. Gubbstrutt? Ja. När man arbetar för partiet så... Ja, just det. Ja, men det har inte jag hört talas om det där, förstår du. Har det kommit idag någonstans och stått det då? Ja, det var någon tidning idag. De ringde från lokalradion. Jag vet inte vad tidningen hette, men ja, om det var Ljusnan eller sånt där. Ja, har du. Ja, vi har ju inte använt oss av de där uppgifterna någonting, förstår du. Så att vi hade ju i och för sig inte någon anledning att ta upp det här, tycker jag, om det är så att du inte... Nej, jag tänkte bara ifall, ja, just det. Ifall det har kommit fram så vill jag inte ha det här. Du dementerar det och att du har lämnat partiet. Ja, jag har inte lämnat partiet. Jag har varit i kontakt med Sten Andersson och inträde i Socialdemokraterna och Ullsten också. Men jag har inte tagit ställning vilket parti jag i så fall skulle gå över till. Ja. Har du varit i kontakt med Sten Andersson? Ja, jag pratade med honom och han pratade att ifall de vinner valet så kan det tänka sig bli en jordbruksministerpost ledig. Men det är inga klara besked. Jag avvaktar. Ja, jaha. Men tycks du fundera på att lämna partiet ändå? Centerpartiet blir aldrig vad det har varit. Nej. Det har varit för mycket hit och dit. Inga bestämda besked utan... och till slut så... Ja, antingen så når de inte ända fram eller också går de för långt så de avgår. Ja. Och då vill inte jag vara med. Och sen när de kallar mig gubbstrutt, det där med kärnkraftsfrågan är väl inte så viktig för mig, för jag lever väl inte så länge till, men när de kallar mig gubbstrutt... Vilka har kallat det då? Ja, det var Olof Johansson. Var det? Han sa gubbstrutt. När då, vilket sammanhang? Ja, det var när jag sa att de skulle ha kompromissa. Mm. Då sa han gubbstrutt. Ja, har du. Men du, jag menar, om vi skulle gå ut med någonting idag här till exempel... Kan vi gå ut med det då att du har blivit så besviken på ditt parti så att du har övervägt att lämna partiet men att du ännu i alla fall inte har gjort det, va? Ja, vi kan väl säga att jag funderar på saken att någon gång eventuellt så kan jag tänka mig att möjligen lämna partiet och gå över till ett annat parti, men jag har ännu inte bestämt vilket parti det blir. Nej. Du tvekar i så fall mellan sossar och Folkparti då? Eller hur menar du? Ja, jag var ju välkommen till båda. Ja, du är välkommen till båda. Ja, just det. Har du pratat med Folkpartiet också? Nej, jag har inte fått en exakt besked om jag skulle få någon post i regeringen om de vinner valet. Det har jag inte fått. Men av Socialdemokraterna så har de sagt att det kan väl tänkas att en post som jordbruksminister blir ledig. Ja, det blir i så fall nästa höst i så fall. Ja, just det. Just det, ja. Hörde du...
Men hur ska vi, hur tycker du menar att vi ska hantera det här? Ska vi hantera det på det viset att du överväger att du har funderingar på att lämna Centerpartiet då? Vänta ett tag nu. Eller ska vi... Ett ögonblick. Ja. Jo, de kommer med kaffe. Jag har inte tid att prata med mer. Tack ska du ha. Vad sa du? De kommer med kaffe. Jag har inte tid att prata med mer. Ja, okej du. Tack du. Tack. Ja, hej du, det här är Bosse Parnevik. Jag tänkte bara stoppa pressarna. Vad då då? Ja, det var Helo ringde nyss va? Ja. Ja. Du vet... Ja, ja, så du. Ja, det var väl en jävla tur att du ringde då. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Ja, det var allt tur att du ringde. Ja, vad hade jag tänkte fråga dig, vad hade hänt om jag inte hade ringt och du sagt som det var? Ja, vet du vad, jag var så chockad eller häpen över det här beskedet så att jag satt och visste inte riktigt vad jag skulle göra. Men jag hade nog tagit och ringt direkt upp till... Till Gunnar Hedlund? Ja, på Lidingö, ja. Jaha, om han hade ångrat sig. Ja, nej men det vet jag känner honom sedan 20 år tillbaka så att jag... Han har ju ringt till mig tidigare. Han brukar ringa till dig. Ja, det har hänt alltså under åren. Det var ju tur för mig det. Ja, det var det verkligen. Tack för att du kom. Tack för att du kom. Tack så. Nu ska vi över till vår sjungande reporter...